Den om att ligga kvar lite mer med bakbenen under dig. Där är bättre. Det gör inget. Byt tillbaka. Så ja. Ja. Studs. Heter det? Studs på båda bakbenen. Så ja. Och så sitter du kvar där igen. Sitt kvar. Bra. Duktig. Mycket bättre. Det är bara så hon märker att okej, man kan liksom...